Men okej, då har det gått 5 minuter. Så sätter vi igång. Så, om det kommer några fler så får det bli som det blir. Just nanopartiklar är speciellt intressanta. Det står här, den mänskliga cellen är 5 mikrometer, alltså 5000 nanometer i genomskärning. Jättestor, va? Och en nanopartikel då, som är 5000 gånger mindre, den tränger lätt in i cellen. Och vi vet ännu ingenting om. Och det är alltså en stor grej bland forskarna nu att hjälp, vi framställer massor med nanopartiklar för olika ändamål. Om de kommer ut i naturen, vad gör de? Det här är ju ett väldigt bra argument för våran vattenrenare, att den tar bort nanopartiklar. Det är ett bra argument att den tar bort läkemedelsrester också. Sen är det ett bra argument att den tar bort allting annat som kan dyka upp. Om det nu är arsenik eller bly eller vad det än är. Så har en sån här hemma, spelar ingen roll vad det står i tidningen om nästa förorening. Vi vet att den tar bort det. HVR har som affärsidé att göra dricksvatten. Det här är den 8:e prototypen av vår första modell. Det är en liten vattenrenare som gör 2 liter i timmen som man kan ha hemma i köket. Och den första då utvecklades åt oss av Electrolux och blev en fin apparat. Men den produkt som vi har koncentrerat oss på, det är alltså en inbyggnadsmodell. Den är inte för köket utan den är för hela huset. Och den utvecklas nu i Emiraten. Så här ser den ut. Men här så är idén att vi tar in varmvatten till en ackumulatortank och lägger våran då efter eller innan tanken. Så att först så värmer vi upp vattnet, sen låter vi den gå genom en vattenrenare. Vår vattenrenare. Och då får vi dricksvatten. Bara dricksvatten har vi tänkt. Vi ser en enkel marknadsföring. Istället för att ställa ut den i en affär där ingen vet vad det är, så kommer den med en representant som redan säljer solvattenvärmare eller vad det kan vara. Det är dit jag vill komma. Att vår nya strategi som jag vill presentera. Här är en solforskningsanläggning i ett av emiraten som heter Ras Al Khaimah. RAK kallas den för, och det är väldigt få av er som känner till den, men det är ett litet emiratpris bredvid Dubai. Och då har vi en student där som är doktorand på KTH. Han jobbar där nere. Han har byggt en solanläggning för våra moduler. Och vi håller på att utveckla en specialmodul då för den här Elixir 500. Alla våra projekt nu kör vi på det sättet att vi samarbetar med något universitet eller så. Det gör att kostnaden är väldigt låg. Det här kostar oss nästan ingenting. Vi har skickat ner några moduler, man pratar i telefon och går och väntar. Det kostar också pengar. Så att vi får ner kostnaden på det sättet. Men nackdelen är naturligtvis att vi är bundna utav den här tiden som forskningen tar. Och det här är då ett doktorandprojekt. Och ett doktorandprojekt tar 3 år. Så att vi kan liksom inte skynda på det heller. Men å andra sidan så ska ju han vara klar i år. Vi har ett annat projekt i HVR i Bangladesh. För ungefär 2 år sedan så gjorde vi en ansökan till Sida igen. Vi har alltså gjort många ansökningar och då sa de ja. Och då kom det igång ett projekt. De sa ja till ett projekt på KTH, inte till oss då, men att man kan ha det på KTH. Och det här gäller då de principer som vi arbetar med. Vi har låga administrativa kostnader. Vi har också lagt upp att den tekniska utvecklingen har vi ju tidigare lagt väldigt mycket på konsultföretag och industriföretag. Vi har jobbat med de flesta svenska konsultföretag. Vi har jobbat med stora företag som ABB och Electrolux som jag har nämnt förut. Vi har jobbat med Volvo och sådär. Och fått ganska bra
utförda tjänster från dem för en billig penning egentligen. För de har ju så stora resurser så att betalar man för en liten grej, då kan de ringa runt och fråga och så får man mycket mer i påsen så att säga. Och det tänker vi fortsätta med. Och sen kommer vi då till marknadsföringen. Det finns ju det finns ett jättebehov av vattenrenare. Större och större. Och det är mer och mer människor som har råd med det. Jag menar förr i många länder, speciellt i varma länder, ja då fick man ont i magen varannan dag. Eller varannan vecka åtminstone. Nu vill man ju inte ha det. Man ska ju ut och jobba och sådär va. Så att vattenreningsmarknaden är jättestor. Och vi kommer bara att ha en viss del av den. Men även där så är det så att vi har ju lärt oss att vi kommer inte ut på marknaden med de resurser vi har. Så vi har till exempel pratat med Electrolux igen. Och de har just köpt en fabrik i Egypten som heter Olympic. Vad det gäller de här, det är de här bordsmodellerna. Vad det gäller XJ 500 så räknar vi då med att vi har samarbete från RAK. Och att det blir starkt samarbete. Och vi bygger upp med nya företag på nya marknader. De kommer inte kunna sälja över hela världen. Utan vi har avtal med företag i Indien, Kina och sådär va. Så att, det är en ganska försiktig strategi. Men samtidigt så riktar den in sig på att vi ska få in ordentligt med pengar för marknadsföringen.